Välkommen till kursen om PLC-programmering. I den här kursen så kommer jag visa hur man kopplar en PLC, alltså en logo, en Siemens logo. Och jag kommer också att visa hur man programmerar den med funktionsblock diagram. Och det vi ska göra i den här kursen är att vi ska alltså bygga en styrkrets också och en huvudkrets för att göra en funktion som heter direkt start. Alltså vi ska programmera en direkt start. Och det till våran hjälp så kommer vi alltså att använda det här programmet som vi har gått igenom tidigare. Då börjar vi som brukligt där att vi börjar med att förstora själva arbetsytan som vi har. Och det gör vi genom att vi går till förstoringsglaset och trycker alltså på plus så att vi får upp ytan lite större så att det går lättare för oss att se objekterna. Sen går vi alltså och väljer en fas för att vi ska ju spänningssätta den här kretsen. Och det behövs alltså en fas då som vi sätter ut och en neutral, en återledare. Vi placerar dem här ungefär och när vi har placerat ut dem så har vi ju alltså PLC:n som vi ska placera ut sen också. Och den hittar vi där och på tredje raden så finns den längst till vänster tre steg ifrån. Alltså inte den utan den där. Vi placerar ut den PLC:n och då kommer säkert första frågan här nu. Hur vet man vilken utav P1 och P2 som är fas och neutral? Ja, det är en bra fråga faktiskt. Det man kan göra är att man dubbelklickar på vänster knapp på musen. Så kommer man alltså in i menyraden här på PLC:n. Och då ser vi här alltså om vi väljer black and white längst ner. Att vi ser alltså att fasen är till vänster och neutralen är till höger. Vi ser också att vi har någonting som kallas för ett IP-nummer högre upp. Det här IP-numret är ju om vi skulle koppla in alltså en PLC, en hårdvara direkt till våran PC. Så då vet vi vilket IP-nummer den har. Det är bra att känna till. Ja, då går vi ur det här. Trycker på OK. Och så börjar vi med att vi ska dra in strömmen och då visste vi alltså att fasen var ju till vänster. Och då drar vi alltså fasen in till vänster. Och sen hade vi alltså neutralen som vi väljer blå färg här nu. Som går till alltså P2 då. Ska vi se här. Där på vindan på P2. Och sen är det också så att vi ska ha två stycken knappar. En normally open och en normally close-knapp här va. Så vi börjar med startknappen som är en normally open som vi placerar alltså här. Och det spelar egentligen ingen roll vilken av de här ingångarna som vi väljer på den här PLC. Utan det som är viktigt sen det är att vi adresserar det rätt. Och så sätter vi ut alltså en normally close som symboliserar alltså stoppknappen. Vi dubbelklickar nu på den här normally open-knappen här så kan vi alltså ändra postbeteckningen eftersom de har samma postbeteckning båda två här. Så då gör vi så att vi dubbelklickar på den här och så går vi in och så sätter vi postbeteckningen S1 där och så tar vi 3 och 4 på löpnumren här. Och så trycker vi alltså bekräftar genom att trycka på OK sen. När vi har gjort det så gör vi likadant på våran stoppknapp också. Vi dubbelklickar på den, vi går in och så ändrar vi då till S2 eftersom vi valde ju S1 på den första. Och så sätter vi alltså numren 1 och 2 där. När vi har gjort det så är det nu läge att kunna koppla in det här och det gör vi genom att vi väljer alltså att gå in ifrån fasen. Och så kopplar vi in alltså på ingångarna på både på stoppknappen och på on-knappen, alltså off och on. Och nu är det väldigt viktigt att vi har en kopplingspunkt alltid när vi så fort kabeln delar på sig. Där, i annat fall kommer inte programmet kanske att känna av att den ska gå vidare ifrån ena till den andra.
Och så kopplar vi in de båda knapparna där. Nu är det läge att se ifall det här kommer fungera innan vi fortsätter vidare. Och det kan vi göra genom att vi simulerar. Trycker på play. Och så ser vi att skärmen tänds här. Och då ser vi alltså att på I4, alltså fyrans ingång, den lyser. Och trycker vi på den andra så ser vi alltså att tvåans ingång lyser. Och vi ser alltså att knapparna fungerar jättebra här. Och då stänger vi av det här. Det vi ska göra nu är att vi ska alltså spänningssätta också underdelen eller utgången utav PLC. Och det gör vi genom att vi drar en fas till ena ingången av utgången på Q1. Och då gör vi så att vi drar fram det här. Och det här gör man på grund utav att utgången måste vara strömförande för att kunna fungera. Alltså den får ju bara en signal ifrån PLC:n som är väldigt svag. Så därför måste man alltså spänningssätta med en högre spänning för att apparaten ska kunna fungera på sekundära sidan, alltså utgången på PLC:n. Och så får vi inte glömma bort att vi sätter dit de här kopplingspunkterna också så att det här kommer fungera i programmet. När vi har gjort det, när vi har kopplat in på de två ingångarna till utgångarna till PLC, så är det så att då kopplar vi in en kontaktor eller ett relä, eftersom det skulle ju vara en direkt start som vi skulle bygga. Det betyder alltså att i direkt start så har vi alltså en kontaktor. Så därför sätter vi dit en kontaktor där. Och så sätter vi också dit en lampa. Bara för att kunna se när vi aktiverar den här direktstarten att det börjar då lysa. När vi har gjort det, då kopplar vi in både kontaktorn och själva signaldonet, i det här fallet en lampa. Och sen är det också viktigt att vi kopplar till det här neutral också så att det är en återledare, eftersom på kontaktorn så har vi alltså en utgång som heter A2 och den ska alltså kopplas till neutral. Och samma sak med lampan också, för att lampan ska kunna fungera så måste det också finnas en neutral på utgången på lampan. Så därför kopplar vi in neutral både till lampan och till kontaktorn. Skulle det vara så att man ritar fel i det här programmet, till exempel att man drar ett streck på sidan som inte ska vara där, så kan man alltid ta bort den genom att man aktiverar strecket och trycker sedan på delete på tangentbrädan som man har framför sig. Nu när vi har ritat klart den här kretsen till PLC:n för att den ska fungera, då ska vi alltså göra programmeringen här nu då. Och programmeringen gör vi alltså med funktionsblocksprogrammering. Det vi måste ta hänsyn till nu är att vi måste alltså rita ut först ingångarna till programspråket. Och tittar vi på vår PLC som vi har framför oss, så har vi alltså två stycken ingångar som vi har aktiverat, va? Därför kommer vi alltså använda två stycken ingångar som vi sätter ut här. Vi kommer också använda oss av två block. Det första är ett OR-block på svenska som heter ELLER. Och så kommer vi också använda oss av ett block som heter AND-block. Och det behövs alltså inte flera block, om jag säger så, för att kunna göra den här direktstarten som jag ska visa här nu. När vi har satt ut de här två blocken, så gör vi så att vi kommer att koppla ihop de här. Vi sätter den här ungefär. Och så kopplar vi ihop AND-blocket med
for-blocket. Och det som fattas nu, det är alltså utgångarna, och eftersom vi hade två stycken utgångar, alltså den ena var ju kontaktorn och den andra var ju signaldonet, lampan, så måste vi alltså sätta ut två stycken utgångar här, va, som symboliserar Q1 och Q2. Nu är det så att vi har satt ut de här ingångarna och utgångarna, men vi har ju inte adresserat dem. Och det gör vi genom att vi då dubbelklickar på de här med vänster knapp. Och då ser vi här att den första ska alltså heta I2. Då går vi in och så ändrar vi på det på namnet. Och så skriver vi alltså där I2 och trycker på OK. Och den andra kommer alltså heta I4. Som symboliserar alltså stoppknappen. Och då gör vi så att då går vi till dubbelklicka på den. Och så skriver vi I4 på den. Och bekräftar det genom att trycka på OK. Sen har vi alltså utgångarna också som vi ska adressera här. Och då har vi alltså Q1 och Q2 här nu då. Och då gör vi likadant här också. Vi sätter dit Q1 och så sätter vi dit alltså Q2 här. Nu när vi har gjort klart funktionsblocksprogrammeringen nästan, det som saknas är alltså hållkretsen. Då gör vi så att vi ritar dit den, och hållkretsen den går alltså ifrån utgången ifrån funktionsblocket N till ingången på blocket. Or. Så kopplar vi in det där och då har vi fått alltså en hållkrets i den här programmeringen. Den här programmeringen som vi har här nu på höger sida, det är alltså den som symboliserar programmeringen som finns inne i PLC. Vi skulle också göra en huvudkrets, och huvudkretsen skulle alltså vara trefasmatad. Så därför sätter vi ut matningarna med trefas. Och sen sätter vi också kontaktorn, eftersom det är den som ska styra vår motor, en trefaskontaktor. Och så sätter vi dit vår motor som är alltså en asynkronmotor i det här fallet. En trefas asynkronmotor. Den sätter vi där, det är bra. Och så kopplar vi ihop det här nu då. Det finns en grej som vi måste ta med i beaktande här. Det är alltså att vår kontaktor som vi har nu, som vi har satt i på huvudkretsen, har inte samma postbeteckning som kontaktorn som vi har i vår styrkrets. Så därför måste vi ändra på postbeteckningen som vi har alltså på kontaktorn, så att den heter likadant som kontaktorn som vi har som kommer ut på Q1. Va? För det är ju samma kontaktor. Så den måste alltså heta K1 då. Och så kan vi också ändra postbeteckningen på vårat signaldon eller våran lampa till P1. Och sen har vi alltså våran motor också som vi kan sätta dit. Ett löpnummer på 1. Då är det en sak som saknas i programmeringen här, såg jag här också. Och det är ju att vi har den här kopplingsplinten eller kopplingspunkten. Vi ska sätta dit där, som är väldigt viktigt för att det här ska fungera. Och då kollar vi det här genom att simulera den här nu och sätta på här. Och då ser vi här alltså att med normally close kontakten så får vi alltså en signal in på OR-blocket. Och sen har vi on-knappen som är alltså inne på I2. Motorn går ju inte nu eftersom vi får ju ingen signal som kommer ut. Men så fort vi trycker nu på on-knappen
så kommer ni få se här nu att vi aktiverar OR-blocket. Och när OR-blocket blir aktiverat så skickar den alltså ifrån sin signal som går alltså vidare till AND-blocket. Och utifrån där har vi alltså hållkretsen som gör så att det blir en loop alltså. Så att hela det här systemet loopar sig och på så sätt så går ju den här motorn kontinuerligt. Eftersom utgångarna Q1 och Q2 är aktiverade. Och då får vi alltså motorn att den snurrar. Det här var allt för idag. Och det vi har lärt oss nu det är alltså hur man kopplar in en PLC och aktiverar den. Och hur man programmerar en PLC också. Och hur vi kan sen aktivera den via en huvudkrets. Så tack för mig. Och i nästa film så ska vi fortsätta sen med en annan programmering. Lycka till nu med den här uppgiften.